Ensamheten. Måndag den 11 januari 2021. Jag ska skriva en text. Ensamhet, tredje person, en A4-sida. Jag har funderat på det här sedan jag tog uppdraget. Insåg direkt att det kan bli svårt. Kan man se på någon att den är ensam eller känner sig ensam? Att vara själv. Att många jag möter på promenader är som jag, ensamma eller själva. Singlar. Att det inte är i en grupp eller par. Är det då ensamma? Jag känner mig inte ensam. Och hur känner sig det? Jag nickar till hälsning och får en nick tillbaka. Jag har grubblat länge över formen. Hur ska jag skriva det här? En essä, uppsatt som ensamhet med referenser, är ett för stort projekt. Det finns så många filosofiska, psykologiska och sociala funderingar om det här. Senaste filosofiska rummet, radions P1 igår. Jag fick en idé just när jag höll på att somna. Jag ska skriva lundelskt, som i hans vardagar. Jag såg tv-dokumentären om honom och har lyssnat på YouTube på hans senaste musiktestamente. Jag har alltid gillat hans texter. Kommer inte att säga mer om Lundell. Så nu sitter jag på måndag morgon och den nya terminen har börjat. Ja, skolans tempo och indelning har präglat mig. Och skriver. Gråväder. Och mitt morgonsamtal börjar så här med pappret. Ja, med ett vitt dokument i datorn. Jag är inte ensam om att ha skakats av händelserna i onsdags. Stormningen av Kapitolium i Washington. Försöken till statskupp i USA av Trump och hans anhängare. Och undrar vad som kommer att hända framöver. Jag bevakar nyheterna och kommentarerna. Åter till ensamheten som jag inte känner. Jag träffar och samtalar med syster och svåger, bror och svägerska och min tremänning och hennes man. Mina kvinnovänner på telefon och video. Min resa över julen, nästan 2 veckor till dotter och barnbarn i Skåne, har gjort att det är enklare att umgås via video med en 1,5-åring. Att vara själv är för mig en oerhörd lättnad. Jag behöver inte kompromissa med arbetsrutiner och en sambo. Att få egen tid för skapande är just nu en väldig lyx. Att inte prata bort det jag vill skriva om. Att vara för mig själv för att fånga bilder och tankar utan att behöva leva upp till en massa andra förpliktelser. Och nu ska biblioteken här i Umeå öppna imorgon. Eller om jag börjar så här. Att vara själv eller för sig själv. Att inte vara fysiskt nära någon. Att bo och leva själv. Att bestämma hur jag har det hemma och i stugan. Möblering, hus och grejer. När det ska städas och bära ut sopor. Att göra det jag vill när jag vill det. Att sätta upp egna rutiner som att vakna. Dricka kaffe med mjölk i sängen. Göra morgonskrivning direkt. Medan tankar från natten fortfarande finns kvar i huvudet. Som det är nu. Det är att jag för första gången i mitt liv kan bestämma helt själv hur jag ska ha det. Arbetsplikten och förhandlingarna med en sammanboende borta. Jag vill ägna mig åt att läsa och skriva kan jag göra. Utan dåligt samvete då båda aktiviteterna är så att man gör själv. Och det kan vara svårt att direkt samtala om det. Jag behöver inte känna mig asocial och att tiden tas från någon annan eller något annat. Fråga efter sällskap då jag känner för det. Ensamheten då. Jag känner mig inte ensam. Jag har en flock. Som jag har en bestämd känsla av att det tänker på mig ibland. För mig är ensamhet en känsla. Och som det sägs kan man uppleva ensamhet i förhållanden och i sociala sammanhang. Jag träffar fysiskt av telefonsamtal och video med personer som är viktiga för mig. Att stå inför döden. Det är de gånger då jag har känt mig ensam. Och behövt tröst. Och trösten har varit... Vadå? Närhet. Fysiskt till andra människor. Oplogad väg från Skärambyn till havet. Orsakade möten.
PDP skulle vara snäll och backa när vi fick möte. Han gled av vägen. Fick då tillfälle att samtala medan han väntade på att PDK kom i traktorn. Om arbete och ledighet. Sedan PDK dragit upp P med traktorn kom han hjälpte mig med att skotta infarten till stugan. Vi pratade om att vara och bli pensionär. Om några veckor kvar. Fyller på med solrosfrön och talgbollar. Behövs bara lite mer dagsljus så börjar talgoxarna kvittra. Titorna fladdrar omkring i björk och rann och höll koll. Stannade till hos syster och jobbar hemifrån. Vi pratade om ensam och ensamhet. Jag ville veta vad hon tänkte. Att tonåren är den mest ensamma tiden. När man på väg ut från barndomshemmet till något annat. Och hur skapar man sitt eget hem? Orden finns där. Hem, ensam, trygg, fri.